Ja, då ska jag ha uppgift 5086. Det handlar om exponentiell regression. Och jag har redan skrivit in edit här. Skrivit in listorna L1 och L2. Sen kan jag gå in igen på start calculation. Och få bläddra till ner här så jag kommer till rätt regression. Linreg har vi där, LNreg, där kommer den, exponentiell regression. Och jag behöver bara trycka, eftersom jag har skrivit in listorna nu, så behöver jag trycka enter här. Och då får jag ju A, talet A till 85,4 och talet B som är förändringsfaktorn då, 1,18 kan vi avrunda det till. Och vi ser att korrelationen är väldigt god där, det är ju 0,99 och 1,0 nästan där. Och så funktionen ser ut så då. Och den skriver vi in här då. Jag har inte valt den här nu här. Om man ställer sig på den så väljer man att den ska ritas upp. Men nu har jag inte gjort det. Utan jag har bara skrivit in den så. Sen har jag gjort startplott. Har jag tryckt in. Det står on här. Jag har valt den första grejen där. Spridningsdiagram, x-list 1, y-list 2, det kommer automatiskt så. Trycker jag graf där. Ja, nu har jag ju ställt in fönstret lite grann så det ska passa här. Annars så, det går inte med det vanliga fönstret. Utan jag har window 0 till 10 och sen 0 till 300 där på y. Ser det ut så. Om man sen vill rita in den andra, den här linjen då, så får jag välja den här. Trycker jag enter så. Och sen nu när jag trycker på graf där. Ser vi att den här linjen i kurvan stämmer ju väldigt bra ihop med de här punkterna som jag har här. Det är nästan perfekt regression. Sen om jag vill räkna ut på B-uppgiften, ta reda på värdet om x är lika med 7 då. Då kan jag ta calculation så. Och sen value, värdet då. Och sen trycker jag in en 7 här bara.